alltid chansa här i deras egen gryta. Ja, men man kan ta med sig något positivt i den andra halvlek och försöka göra en vinnare den andra halvleken och göra en bättre match. Jag tror man kan använda sig någonting av framöver också. Kristianstad som alltså har Olaf och Gudmundsson tillbaka i sin laguppställning för er som är nytillkomna. Ja, men man börjar inte andra halvleken utan man kör på med den uppställningen man hade inledningsvis och det gör också Sävehof. Brukar göra på det här sättet. Varför är det så, Thomas? Ja, det blir ganska lätt att när man tycker att det går bra så vi börjar som vi körde i första. Jag tycker också Hanisch har gjort det bra. Det är klart att man är mer trygg i den här uppställningen som har spelat 20 matcher tillsammans ungefär. Ja, han är där. Växer över till Cederholm. Får sig en knuff också med Cederholm. Går i långa bågar och så trycker han in Kristianstads 17 mål. 17-9. Ja, man har två chanser att få stopp och ta ett frikast utan att kliva på riktigt ordentligt. Så stopp på Cederholm där. Det låter honom kliva på och kliva runt för där är han väldigt, väldigt stark. Cederholm som alltså vi ser det här igen. Cederholm med sina typiska långa bågar. Cederholm som inför den här matchen endast har en förlust och det var mot Alingsås borta i den fjärde eller femte omgången. Ja, då åkte man också på rejält med stryk på bortaplan mot Alingsås. Ja, det var faktiskt en match som jag själv kommenterade och vek de med sig otroligt mycket då i den matchen. Inspel till Pettersson ifrån Jamalit. Och drömmöppningar i Kristianstad. Ja, det blir väldigt svårt för Faglund på det långa bytet och han hamnar. Ja, det skiljer 40 kilo mellan två spelare. Det är väldigt svårt att vinna närkampen då. Ottosson då med Leo Larsson är på bollen. Och då kommer Kristianstad i omställningen med Cederholm. Växlar över, trodde jag. Man åkte på två raka mål. Viktor Ottosson tar inte ut vinkeln fullt ut, hoppar inte max. Den ska han sätta i det läget och ge sitt lag lite andrum här. Så att det är ganska svagt avslut. Leo Larsson. Stor favorit här i Kristianstad Arena. Vi är vald till årets IF-åre förra säsongen. Ja, men inte Hanisch med Per Sandström är där. Ja, men det var inte så vår försvar kan jag säga. Den har kört in en buss i den luckan. Spela bussen. Ja, vilken lucka där då. Kan vi se det igen? Kolla här. Oj. Ja, två man som lyfter. Räknar helt fel där. Per Sandström. Fagerlund. Skott utifrån där av Fingren. Reducering 18-10. Niklas Fingren alltså. Så är det två spelare som fastnar i varandra. Det är Fagerlund och det är Björnsen. Men inga hard feelings där. Inte så mycket kantspel i första halvlek, men där är nog 9 meter spel i Kristianstad. Han har en otroligt äcklig handled, Jamal. Man ser det här. Det går så snabbt och han kan vända det skottet. Så byter Sävehof målvakt då. Sätter in Anton Hagvall för 97. Ja, det ska bli spännande att se honom. Han sätter honom på en straff möjligtvis tidigare i säsongen. Peter Johansson lämnar ju för spel i trotsspel i Ballingen i Tyskland. 9 målsledning för Kristianstad när Viktor Rodin kommer igenom och reducerar till 19-11. Viktor Rodin. Vi ser det här igen, bra fångat. Samtidigt som Andreas Cederholm trycker in ännu ett mål för sitt i Kristianstad. Ja, snabb hårdväxel. Ja. Stor linjespelare mitt mellan träna, får inte upp en hand i täck. Har utvecklats en hel del sedan han kom till Kristianstad, Cederholm. Ja, det har han gjort. Jag tycker han den här säsongen framförallt, och det jag sett av honom internationellt också. Så börjar ta mer och mer plats i det svenska landslaget. En spelare som jag tror kan bli svår att behålla faktiskt för Kristianstad framöver. Var ju på väg bort inför den här säsongen, men fick inte det där anbudet som man kanske väntar på.
Nej, det är inte så att det vimlar av klubbar eller liksom, spelare som är 1,92. Det är inte lätt att komma till en toppklubb i Tyskland. Man får kanske ta något år i en lite sämre klubb och försöka spela sig upp till en bättre kontrakt. Fagerlund skjuter i Kristianstad-täcket. Leo Larsson är där. Blir väl noterad på en räddning för det där också. Här kommer Jarmali. Utspelet till Tolbring. Och Tolbring hänger. Men Unge Hagvall får ju en fin start på den här matchen. Ja, är med på den flippen. Höll båda armarna uppe. Schäfert mot Lindskog. Ulle Forssell Schäfert. Tillbaka efter knäskada. Ja, brorsa Erik Forssell Schäfert är ju med på bänken. Vann upp lite här tidigare idag. Ottosson från kanten. Leo Larsson är där. Cederholm. Iman Jarmali. Inspelet till Pettersson. Frikast i chans. Han vinner på Erik Forssell Schäfert. Ska avsluta det bara. Han är inte riktigt spelklar än. Han vände upp här idag i alla fall och ser ut... Har väl kanske ytterligare lite tid på sig och kurera den där ledbandsskadan som man fick i för någon månad sedan. Var det mot Guif i Eskilstuna? Ja, vi minnas det som det. Ja, det var ett par pjäser som föll bort, men det unga gardet i Sävehof lyckades ändå hålla stången och vann den matchen. Ja, det var väl Bogievic i den matchen som var lysande. Det var inte lika bra utdelning idag när han kom in. Hanisch. Det är bedömd att det är för många steg. Han lyfter dem bra i försvaret och sätter Hanisch i den svåra situationen. Han har tagit studs. Fagerlund lämnar över bollen då. Lindgren. Ja då, det är bra skott av Olle Forssell Schäfert. Han vänder bort den, skjuter runt sin försvarare. Och vi har 20-12. Och så händer det någonting här. Ja, det är fot. Man vet vad som väntar. Okej. Okay. Olle Forssell Schäfert 2 minuters utvisning. För att han stoppar det där inspelet med foten. Titta här på... Ja. Han lyfter den. Han vet ju om att man inte får det. Men det är en reflex. Man, ja, man gör det lik förbannat i alla fall. Ja, nu har gjort det båda två, Thomas. Många gånger är målet. Pettersson. Jarmali, inspelet då, Hanisch och Kristianstad går till 9-målsledning 21-12 och håller på att punktera den här matchen fullständigt. Man måste gunga över lite mer här i Sävehofsvaret. Rodin får inte lyfta så mycket där. Man måste jobba över och plocka Hanisch där. Rickard Hanisch alltså. Det fanns den största sekvensspel också. Edvardsson. Niklas Fingren inspelet och till Fredén. Stolp och stolp in. 21-13. Ja, Fredén är ju het. Spelaren man borde mata med lite fler bollar. Viktor Fredén. Får lite i målskytt. Det är ett spänt spel då för Kristianstad att titta på Pettersson där han står parkerad borta vid Fridén. Björnsen, japanen då till Iman Jarmali och publiken i Kristianstad arena. Ja, väldigt fint anfall. Jublar i högan sky. Man ska alltid veta det när en kantspelare tar en dålig vinkel på ett 6-5-spel. Ja. Då är det någon annan som kommer hoppande någon annanstans. Och den här gången var det alltså Iman Jarmali som lyfte. Och stötte in den så kallade japanen till 22-13 till Kristianstad. Och då har vi spelat knappt 8 minuter av den andra halvleken. Jonathan Edvardsson där på ett genombrott i stolpen. Syn på en bra prestation annars. Värdet bättre är det. Så har vi insida då av Henrik Johansson som har kommit in. En spelare som är helt okänd för mig. Thomas. Ja, en kille född 96 va? Ja.
från första år senior då i år. Den här fina kullen, många fina kullar som Samhov alltid plockar fram. Det var lag mycket duktiga 96-er i svensk handboll. Erik Pettersson håller på att få hela tröjan avdragen. Hanisch då, på Hanisch maner som man säger. Man ser luckan och så tre snabba steg. Ja, men det är väldigt bra tempoväxla som du sa innan, just på frikast. Kliva på en sida, falla med sig en tränare så växlar han snabbt. Det tycker jag han är riktigt bra på. 23-14 Kristianstad, Albrektsson. Ingen. Idén. Skott, Liv Larsson är där, men Niklas Fingren. Ja, men de har fått ganska bra utdelning på de här kantväxlarna. Fått nytt tryck och låta Fingren skjuta mot en låg trea. Tredje målet de gör därifrån nu. Hade Olle försökt ske för ett tidigare också. Ett inspel till linje. 23-15. Ola får Gudmundsson tillbaka på banan då. Inför mitt nia. Iman Jamali och Cederholm flankerar. Här kommer Cederholm. Rikas Kristiansen. Gudmundsson, Sandström. Ganska enkel räddning. Här kommer Fingren. Insticket till Fridén och Fridén upp i nättaket. 23-16. 9 måls ledning för Kristianstad har blivit 7. Jag ser att Ola Lindgren begär sin tavla. Plockar upp ett grönt kort. Ja, än så länge håller. Stoppar han ner dem i fickan igen. Jag tror han vill prata lite om försvarsspelet. Att man sänker garden lite, har matchen i ett strypgrepp givetvis. Men samtidigt är säkert väldigt pedantiskt. Jansson, inte Pettersson. Och Pettersson upp i vänsterkrysset. Och 24-16 till Kristianstad. 24-16! Också en spelare som har tagit stora kliv den här säsongen, Thomas. Erik Pettersson. Ja, det är det verkligen. Tycker jag. Också varit väldigt duktig i Champions League-spelet. Nästan att det passar honom lite bättre när det är större fysiska spelare. Fortfarande en del att jobba på i sitt avslut. Speciellt när han är helt fri, då har han ofta en tendens att... Ja, han 9 av 10. Ja, det är som man säger till. Släpp, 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 inga straffar. Men det är ju en väldigt, väldigt fysiskt stor och stark spelare. Erik Pettersson alltså, som har 18-90 Kristianstad. Fika för Sävehof. Som har 19 minuter på sig att snygga till siffrorna lite. Jag försöker hålla lite dramatik i det här, Thomas. Ja, det är ditt jobb. Albrektsson lämnar över till Fridén. Växel, insticker till... nej, han får ingen frikast där. Rodin har väl inte kontroll på bollen tillräckligt. Pettersson springer rakt på Schäfer och naturligtvis... Ja, det är Albrektsson som har smyget in där, det gör han väldigt bra. Ja, det är han väl bäst på elitserien. Ja, det är han. Insticket då till Rodin, men Leo Larsson räddar och en straffkast för Sevor för 2 minuters utvisning. På, ja, den får den. Och så är det Pettersson och det är Albrektsson som inte snackar om nyårsfirande ihop precis. Rodin där alltså. Ja, men det är Tolbring som får den. Han är på armen och han är innanför. Det är ingenting att snacka om, även om den här något enögda orangea publiken såklart har synpunkter på mer eller mindre varenda domslut. Men det där var ingenting att snacka om. Nej. Sen var det bara mellan Albrektsson och Pettersson, det vet jag inte. Det var någonting kanske innan där, anfallet tidigare. Viktor Fridén mot sträcket då. Leo Larsson möter upp. Fridén väljer att börja om. När domarna står och diskuterar någonting här nere i sekretariatet. Viktor Fridén. Möts av ett hav av buro. Men störs inte speciellt av det. Säkert upp i nättaket, 24-17. Jag gillar honom som straffskytt. Ser tydligt här att han noterar vilket ben som Leo Larsson lyfter och som smekar han under den andra
stödjer benen. Viktor Fridén, född 87. Känns som han har varit med hur länge som helst. Ja, det har han varit. Och han har varit en av de bästa högersexorna i elitserien under många, många säsonger. Har ju fått någon chans i landslaget. Ja, inte riktigt, tre försök. Ja, inte riktigt kanske tagit den. Eller fått för få skulle jag kunna tycka. Sederholm. Offensivt försvarsspel då av Sederhof, och så är det Olli då och Albrektsson som är i liven på varandra. Nej, nu är det dålig stämning här nere. Och så är det nytt försök då för den unge killen på kanten som presenterar sig direkt, Henrik Johansson. Ja, kul för en ung spelare att komma in. Jag tycker han gör det bra att satsa fullt ut båda gångerna. Jag gillar också att Albrektsson har lite attityd även om han ligger under med 7-8 mål. Jag ska inte lägga sig någonstans och dö på något sätt, utan det är bara att stå upp. Det är lite hans uppgift också för de äldre spelarna i det här laget. Tobias Albrektsson. Sederholm. 6-målsledning för Kristianstad. 17 minuter kvar, knappt. När Gudmundsson kommer här och trycker in sitt fjärde, va? Femte till och med. 25-18 till Kristianstad. 25-18! Ola för Gudmundsson. Nummer 13, Ola Sjöld! Och Rodin i kamp med Sederholm. Renderar ett frikast och så är Rodin irriterad på Lindskog. Och så är det Pauls krigsstark kring straffpunkten då, här nedanför. Och det känns för Thomas. Jag tycker också att det är lite spel för galleriet. Det är inte så mycket att hetsa upp sig för här. Jag menar, Lindskog kommer in där och rycker bollen. Rycker bollen och sparkar bollen. Ja. Och Albrektsson är naturligtvis också där. Jag tycker man kan plocka ut båda två för det. Både Lindskog och Rudin. Anton Lindskog. Som man någonstans stävjer där med en gång också. För det är ju en små gruff. Onödigt tycker jag. Viktor Rodin, 21 år gammal. Det är sin fjärde elitseriesäsong. Det är sin självchefer. Missar målställningen, då kommer Kristianstad med Sederholm som hoppar upp på fel fot och så runt Sandström. Och vi har 26-18 till Kristianstad. Andreas Sederholm. 26-18! Olle Forsell, chefot. Oj, oj, oj. Frikast på den Thomas. Ja, där ligger ribban. Så är också Henrik Johansson som aldrig har mött Sederholm tidigare. Går på det där kullaget. Så Sederholm snusar upp att det är en ny spelare och då kör han direkt till paradning. Sjöfot lämnar över till Johansson och bollen till Albrektsson som möts av Burop här. Och drygt 4500 åskådare. Och det är en härlig kuliss att skåda. Sjöfot. Ja, den här gången får han till det. Olle Forsell, chefer. Ja, men där orkar han skjuta förbi täcket. Hängde lite extra i luften. Gör det bra här. Lindskog som inte riktigt kan ta sin hörna. Eller Larsson går ju tidigt till sitt. 26-19, 7-målsledning från hemmalaget till Kristianstad. Tarnisch. Gudmundsson. Placerar man Lindskog mellan treorna då. Och så fintar man luft och så blir det en japan. Som Hagvall räddar. Han har gjort det bra sedan han kom in. Leo Larsson är där. Ett bra skottläge på Olof Fröntgen. Men väldigt tacksam för Leo Larsson. Så är det mitt i målet. Svårt att hinna undan då. Leo Larsson, stor publikfavorit i Kristianstad. Jag förstår det. Jag har pratat med honom ett par gånger. Han kan vara väldigt, väldigt trevlig kille. Sederholm. Ja, han visar
återigen varför han spelar i svenska landslaget. Men jämförelsevis, prata om tacksamma, väldigt, väldigt svårt att hinna upp i krisen där, men han för målvakterna. Väldigt bra skott han ser. Schäfer, Fridén, som blev störd och det är 2 minuters utvisning. På Johan Jeppsson för den där knuffen. Jag tror det är Lindskog. Ja. Ja, jag vet inte om det var Lindskog som knuffar, tror jag. Ja. Vi ser det här. Vända. Ja, det är Lindskog som knuffar. Men vem fick Jeppsson. Utvisningen? Jeppsson hoppar ju in också som en kung fu-film nästan. Någon skulle ut och det blev Jeppsson. Det kunde ha varit båda, tror jag. Det är inte ofta man ser, det är inte ofta man ser dubbelutvisningar i handboll. Nej, inte två från samma lag. Men där var det nog för tog. 27-20. 16-45 på klockan. Och Johannes Larsson har västen nere på höger 6. Ja, inte riktigt, jag hänger inte riktigt med på det där spelet. Att de lägger, så kommer det en rundomstart här. Ja, där. Anish. Och så springer Larsson ut och byter. Och så ut till Tolbring, trodde vi. Men det var en Sävehof-hand på den där bollen. Inkast Kristianstad. Ja, kanterna har de täppt till, Sävehof. Det är inte mycket avslut från Björnsen och Tolbring. Men däremot mycket från 9 meter Cederholm igen som gör 28-20. Riktigt vast skytte idag Cederholm. Bombarna ribba in. Ja, det är bra. Jonathan Edvardsson. Mm. Bra 6-5 spelare av Cederholm. Det är upp 2 man i blocket och så en fri Edvardsson på linjen. En kille som kan avsluta med båda händerna. Faktiskt både höger och vänster. Ja, det är inte häftigt. Många som kan det. Nej. Jag tror att jag kan slå en passning på 5 meter med höger hand. Cederholm. Gudmundsson. Möts av Albrektsson. Men Gudmundsson vänder skottet och sen, eller förlåt, Hagvall är på väg till vänster när skottet kommer till höger. Vi har 29-21. Insticket tillåt till Rodin som inte gör något misstag. Ja, 2 bra val av Olof Sällschefert här i det här 6-5-spelet. Bra gjort Olof Sällschefert. Och här ser vi Gudmundsson då när han hänger och hänger och hänger. Och så får han rörelse på Hagvall. Ja, det gör han bra. Hänger förbi täcket. Nästan lika bra som försvarar där. Sätta en hand i bröstet och försöka ge honom lite kontakt. Bekymmersam blick från Magnus Bagan Johansson. Cederholm. Ja, då har han fått tag på den där Anton Hagvall. Mm, fin räddning. Här kommer Albrektsson. Här kommer Schäfert. Insticket då kommer väl, nej, frikast. Nu tycker jag väl att Lindskog har hela benet inne i målgården. Han får en ganska omild behandling där. Ja. Finger. Han verkar spela på mitt sex framåt här nu när man vilar Rudin lite. Lund. Leo Larsson. Hårt trängd där, Johan Fagerlund. Dahlin tillbaka i Kristianstad då. Björnsen. Det är en väl knuff av Niklas Fingren som menar på att Björnsen filmar. Ja. Kan vi se den där. Tappar luften lite där, Björnsson. Ja. Och ser den igen. Där är vi på Fingren, där nummer 19. Så, ja. Sådana situationer ser man väl ganska ofta, kanske. Mm.
Niklas Fingren, 2 minuters utvisning med 10 minuter kvar av den här matchen. Rickard Harnisch. Dahlin. Ja då. Får rörelse på Hagvall. Och väljer insidan. Det är sitt andra mål för kvällen då. Som har fått Dahlin. Och 22. Edvardsson, Lagerlund. Bra försvarsspel av Gudmundsson i Kristianstad. Lund och Leo Larsson är där. Och så tittar vi på Björnsen som står fri. Nej. Dahlin instick. Oj, oj, oj. Det var väl ändå årets övertrampa. Han var inte på linjen. Han var helt innanför. Anton Lindskog. Säsongens övertramp. Och till och med så han kände det. Han fick inte tala med en japan så att han inte skulle vara över. Skepot snurrar. Fullt om 10 här sen år. Nästan för att frikast och kring lite folk. Skepot studsar på. Ja, kommer emellan. Men... Ja, men det är svårt som domare ibland att säga att han ska lyckas med den där manövern, ja. Men han gör det ju regelrätt, så att säga. Han är uppe, det vill till skott då. Leo Larsson en enkel räddning från Edvardssons skott. Jag tror att han ska välja att spela ut ställt läge. Byter in. Inge Ås Eriksen för första gången. Ja, det blir ju klart så också att det blir en brutal konkurrens på 9 meter i och med också att man plockar in Olaf Gudmundsson i truppen. Och det kan ju skapa en del turbulens faktiskt med A-spelare som får sitta väldigt mycket på bänk. Vi har O'Sullivan som kommer tillbaka på en skada också inom kort och anspråk på tid. Sen att det är mycket matcher också med Champions League-spelet, men det är inte säkert att Kristianstad går vidare därför heller, va? Med 100. Nej, Monty Pia knepen en poäng idag. Ja. Pick-seger. Det kan ju vara en hel del missnöjda spelare också som sitter mycket på bänk. Gudmundsson då, inskicksförsöket till Lindskog som blir nedbrottad och åker på en styrmofon. Det var felaktig spärr. Edvardsson, Niklas Fingren. Samtidigt ger det också Kristianstad möjlighet att vila många spelare. Vi kan säga Jamali sitter stora delen av andra halvlek. Se vad han får vila. 2 minuters utvisning. Och han är helt borta. Oj, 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 oj. Vad händer här? Han fixar en rejäl smäll där. Niklas Fingren. Anton Lindskog markerar direkt att det är någonting som inte stämmer här. Ja, det är en knuff av Lindskog rätt in i armbågen från Olafur. På Gudmundsson där, ja. Ja, rakt på tinningen. Oj, oj, oj. Läskiga bilder här alltså i Kristianstad Arena. 23 minuter in i matchen. 30-22 till Kristianstad och Niklas Fingren. Ligger knockad på planen. Mm. Alltså generellt knuffar bakifrån i sidled eller när någon hoppar. Det är någonting som måste bort i sporten. Det är inte bra. Även om man just i den här situationen var mycket otur där med armbågen. Ja, absolut. Det var många olika omständigheter, men samtidigt så man kan slipa bort en del av de här sakerna, tycker jag. Ja,
Niklas Fingren ut på egna ben. Och det är vi ju väldigt tacksamma för. Ja, han ser väldigt borta ut. Kommer inte att spela den här matchen mer. Får hjälp där av IF Kristianstads lagläkare. Marcus Valdén. Man ska spela tufft och hårt, men man måste respektera varandra också som Bodin spelare. Får en lätt ryggsäck i form av Johannes Larsson. Som väger lika mycket som svenska rekordet på gädda, var det någon som sa. Ja, det finns några stora gäddor säkert. Jeppsson då på vänster sex. Inge Ås. Och så väst på Björnsen. Det fanns ett mål alltså tungt. Berlin. Eriksson. Så många steg. På Inge Ås. Så nytt försök då. Ja då. Henrik Johansson. Ja, får en stor vinkel där. Kan han hoppa upp och hänga gott. Ja då. Har gjort det riktigt bra den här matchen. Henrik Johansson. Från sin vänster sex. Nås ut med en finger i luften. Vilket betyder en rundgång som kommer här ifrån Pettersson. Dahlin. Det fanns där utvisning ytterligare 20 sekunder. Och så snygg räddning då Anton Hagvall. Och Fridén lämnar över bollen till Johansson som gör mål igen. Henrik Johansson och femmålsledning helt plötsligt. Ja, får man verkligen snygga till siffrorna. Leder ju andra halvlekar med två mål så här mål. Det är nästan 3-0 på den utvisningen. Kristianstad luftar boll. Att han avskjutit har legat in oss domarna i många sekunder. Jaha. Kristianstad likas på det där. Olle Forssell Schefort och håller inte med alls. Inge Ås Eriksen. Ja, förlåt. De lägger alltså in det tredje timeoutkortet som man inte får använda och så av. Man vann inte än. Men det är 5 minuter kvar. Bryr du inte om det? Nej. 4 minuter kvar. När Marcus Dahlin. Det är 25. Till Kristianstad. Som i nästa match. Riko borta. Sederhof. Där väntar Malmö på hemmaplan, sen har man Hammarby och därefter Alingsås. Tufft schema. Ja, då, då. Och CVH. Oj, oj, oj. Rodin med halv tröja. Ja, det tycker jag man som domare borde förstå att det är någonting som har hänt. Ja, ja, jag blev inte klok på den där regeln, Thomas. Mer tydliga drag i tröjan går väl inte att finna. Kolla här. Nej, det är knappt. Det borde ju ringa någon klocka någonstans, tycker man. Ja, eller är det någon reklamation på Adidas? Eller vilka det nu är som är leverantör av tröjor. Ja, det går så bra. Med alla leverantörer av tröjor. Ja. 31-26 med 3 minuter kvar. Den här matchen Kristianstad kommer att plocka sin 12:e seger i rad. Ute efter den där rekordet man satte förra säsongen med 20 raka seger. Ja, det har man förutsättningar lyckats med i år också. Det här laget är med Ola Fugumusson väldigt, väldigt bra. Johannes Larsson sätter den på insidan. Lotton Anton Hagvall.
är han också med i målprotokollet i den här matchen. Johannes Larsson. Ja, nu kommer faktiskt Erik Forssell, chefen, in på planen här på mittsen. Ja, se på den. Såg inte honom i laguppställningen tidigare. Fagerlund studsar ner. Kommer emellan. Insida stolpe. Givetvis ska han väl få straff, ja. Johan Fagerlund. Som den här säsongen alltså anslöt ifrån Alingsås. En spelare som har gjort tre knäoperationer. Tre korsband. Och är ändå tillbaka i svensk handboll. Ja. Johan Fagerlund. Fridén då mot Leo Larsson. Leo är på bollen. Men Fridén är klinisk i sitt avslut. Det är 2-27. Knappt 2 minuter kvar. Plåstras om där. Man ska göra det när man blöder, måste man ha planen. En kast i chans där då. Det är en halv minut kvar att spela. Gudmundsson. Nej, den tar i gavlen. Gudmundsson. Skälen där tillsammans med Lindskog. Så tappar han bollen. Ola för Gudmundsson. Sen skeppar till täcket. Dahlin lämnar över till lagkaptenen Johan Jeppsson som till publikens jubel skjuter in Kristianstads 33:e mål. Vid glädje samtliga i Kristianstad Arena. Stor upp. Kristianstad som vinner den här matchen. Man vinner med 33-27 och vinner alltså sin 12:e raka seger. Och Thomas, varför vinner man mot Sävehof? Jag tycker man gör en riktigt bra match, framförallt första halvlek. Visar direkt vad man vill bakåt och får det vara enkla. Det här försprånget till 7 mål kan man ju spela av matchen på egentligen, resten tycker jag också. Okej, vi kommer tillbaka alldeles strax härifrån Kristianstad Arena.
tillbaka i Kristianstad Arena då. Och 33-27 till hemmalaget. Och er den här... ja, tabellen, vi får se den om vi får den här innan... Ja, Kristianstad alltså fortfarande i topp. 12 raka segern, 2 poäng per match, det blir 24. Och Sävehof ligger kvar på den där tredje platsen efter kvällens förlust. Vi kommer ju fortsätta nu i TV4 Play Premium, så det är bara att hänga med oss in där och sen så tackar vi för oss. Det gör vi alltså. Vi kör vidare på TV4 Play Premium och Thomas Axnér, Glenn Göransson tackar för sig. Hej! Vi är tillbaka då i TV4 Play Premium och vi har Kristianstad-spelare på väg utifrån arenan och de är förmodligen ganska nöjda. Andreas Cederholm med 12:e raka segern. Varför vann ni då? Jag tycker att vi har ett väldigt bra tempo och ett hårt försvarsspel som lärnar sig då. Ola för Gudmundsson tillbaka i Kristianstad. Hur mycket betyder det och vad tycker du om hans insats? Ja, men jag tycker han gör det bra liksom, att komma in så här nu mitt under säsongen, så att det tycker jag är starkt. Så att det, nu blir ju truppen ännu bredare. Och din egen insats? Den var bra idag faktiskt. Bollarna smet in. Tack för det, Andreas Cederholm, som utan att kolla upp det väl blev Kristianstads bästa målskytt den här matchen. Ja, det var han. Ola Fyrudunsson gjorde också 6 mål. Men det var Fredrik Pettersson som blev matchens lirare i Kristianstad. Han gjorde det också en väldigt bra match, framförallt bakåt i den första halvleken när man fick det här försprånget som Savova Alisson orkade hämta upp. En spelare i Sävehof, Olle Forsell, Schäfert. Förlust i Kristianstad, hur besviken är man då? Väldigt besviken, tycker jag. Vad var det som gjorde att ni inte orkade stå emot? Börja. Det är så jävla dåliga och mesiga i början. De springer över oss hela tiden. Liksom. Från början till i första halvlek. Det känns att ni tappar lite planen eller tålamodet i anfallsspelet. Gör en del enkla tekniska fel. Tar en del tidiga avslut och åker på de här kontringarna. Jag gissar att det är någonting ni har pratat om eller vet det, för det var Bagan inne på i paus också. Hur kommer det sig att man inte orkar stå emot riktigt där? Nej, men de är ju bra fysiska liksom. De är ju tuffa att möta. De står stångas liksom. Jag tycker vi går för mycket inåt i banan. Och sen så, ja, visst, man drar iväg lite skott, men skjuter man inte blir det inga mål. Stundtals väldigt irriterat där nere på planen och du står själv med bomull i näsan. Ja. Hur upplever du det? Ja, det är väl så det ska vara. Det är väl så det är när 5000 gapar på domarna och gapar så fort man slänger sig liksom. Men det är den roligaste matchen man kan spela. Den och Alingsås. Okej, nu väntar Malmö och sen har ni Hammarby och sen har ni Alingsås. Tufft schema. Ja, det är väl lite matcher nu och man kan ju undra hur de har lagt, varför de har lagt det så liksom. Jag spelar en match och leder i 2 veckor, men det är bara att gilla läget. Kämpa på, det är 16 poäng att spela om i december. Så det är bara att kämpa på. Tack för det, Olle Forsell Schäfert, som har en näsa att fixa till. Ja, han var inte så nöjd, tror jag. Upprättade. Och det är klart att det är bra, det ska man ha med sig också. Det kommer fler matcher som vi pratar om. Och Sävehof har ju något fint på gång. Har ju tagit alla de här andra måste-matcherna på vägen och sen sprungit på 2 bortaförluster mot de väntade topplagen. Så att de är ju ändå, ligger väldigt bra i tabellen. Ska vi ta en titt på veckans omgång då? Som ser ut så här på pränt. Att Hammarby besegrar ju 7 tidigare idag. Ja, det gjorde de och Hammarby hänger på racet där uppe kring platserna 6-8. Och vi ser också här att Rico tog viktiga poäng mot Arnes borta givetvis och Karlskrona fick sig en resa mot RK, framförallt i andra halvlek där man tappade förlorade med 18-4 till och med. Så den jämnar från Alingsås och Luleå. Ni ger oss den här tabellen och det börjar bli mer och mer tydligt hur den blir uppdelad, Thomas. Ja, det blir det verkligen. Vi ser här att Aranäs och Drott ligger i botten med väldigt få poäng.
Trots målskillnaden också, 103 minus, det är ganska tung faktiskt. Men samtidigt, man kan klättra snabbt i botten av tabellen om man tar något poäng. Och jag, som vi sa tidigare, väldigt, väldigt få skrällar i årets elitserie. Den känns väldigt, väldigt förutsägbar än så länge. Ja, inte någon alls egentligen. Nej, det var väl den där poängen då som Ystad släppte till i Halmstad senast. Men det kommer nog komma. Jag tror att de här lagen har lite mer potential. Framförallt Rico och Skövde tror jag kan spela upp sig och kunna ge de här mellanlagen ordentligt med motstånd vad det lider. Okej, vi rundar väl av och konstaterar att Kristianstad besegrar alltså Sävehof här på i Kristianstad Arena denna söndagskväll. Och vi tackar er som har tittat en riktigt trevlig fortsatt söndagskväll. Hej, hej!